Hej, jag heter Mats Westerberg. Jag är professor i entreprenörskap och innovation vid Luleå tekniska universitet. I den här korta videon kommer jag ge en snabb introduktion till ramverket GreenComp som är framtaget av EU för att underlätta för skolor och universitet att arbeta med hållbarhet med betoning på den miljömässiga hållbarheten. Jag kommer också att relatera ramverket till entreprenöriella kompetenser då det är en del av GreenComp. Sammansättningen av GreenComp är ett bra exempel på att långsiktigt hållbar handling kräver både gedigen kompetens i själva ämnet, en grundläggande kompetens att arbeta med komplexa problem samt en kompetens att tillsammans med andra identifiera vad som kan skapa värde för andra och slutligen agera för att detta värde skapas. Jag kommer att komma tillbaka till det här. Men först lite definitioner som behövs för att vi ska få en gemensam grund. För GreenComp då så definieras hållbarhet. Det är när alla livsformers och vår planets behov prioriteras genom att vi säkerställer att människans verksamhet inte överskrider de planetära gränserna. Vidare definieras en hållbarhetskompetens. Det är det som ger de lärande möjlighet att förkroppsliga hållbarhetsvärderingar, ta till sig komplexa system för att vidta eller kräva åtgärder som återställer eller upprätthåller ekosystemets hälsa och åstadkommer större rättvisa så att visioner för en hållbar framtid kan skapas. Slutligen är lärande för en miljömässig hållbarhet någonting som syftar till att från barndom till vuxen ålder främja ett hållbart tankesätt format av insikten att människan är en del av naturen och beroende av den. De lärande ges kunskaper, färdigheter och attityder som hjälper dem att bli aktörer för förändring och att bidra individuellt och som kollektiv till att forma framtidsvisioner som håller sig inom de planetära gränserna. Om vi sedan tittar på de här 4 kompetensområdena så handlar det första om att förkroppsliga hållbarhetsvärderingar. Och vad är det då för någonting? Ja, men det handlar om att för det första att värdesätta hållbarhet. Vilket handlar om att reflektera över personliga värderingar, identifiera och förklara hur värderingar varierar mellan människor över tid och samtidigt kritiskt utvärdera i vilken utsträckning de här värderingarna stämmer överens med hållbarhetsvärderingar. För det andra så handlar det om att stödja rättvisa. Att stödja jämlikhet och rättvisa för nuvarande och kommande generationer och dra lärdom av tidigare generationer i syfte att främja hållbarhet. Och för det tredje så handlar det om att främja naturen. Att inse att människan är en del av naturen. Så det handlar om att respektera andra arters och naturens behov och rättigheter i syfte att återställa och återskapa sunda och motståndskraftiga ekosystem. De här 3 kompetensdelarna, det är en grund att stå på i hållbarhetsarbetet. Men ger väldigt lite hjälp för att komma längre än att prata om hållbarhet och förstå vad hållbarhet innebär. För att komma vidare är nästa paket viktigt. Det handlar om att inse hur komplex hållbarheten är. Att det inte finns enkla svar och att man måste gräva djupare för att förstå samband och kunna identifiera vad som är väsentligt och inte. Och vad är då delar här? Jo, det första det är systemtänkande. Att se hållbarhetsproblem från alla sidor. Att beakta tid, plats och sammanhang för att förstå hur olika element samverkar inom och mellan system. För det andra, ett kritiskt tänkande. Att kunna utvärdera information och argument, identifiera antaganden, ifrågasätta status quo och reflektera över hur personlig, social och kulturell bakgrund påverkar människors tänkande och slutsatser. Och för det tredje så handlar det om en problemformulering. Att kunna formulera faktiska eller potentiella utmaningar som hållbarhetsproblem. Inbegripet svårighetsgrad, berörda personer, tid och geografisk omfattning. I syfte att identifiera lämpliga metoder för att förutse och förhindra problem samt mildra och anpassa till redan befintliga problem. Nu har vi fått in 6 områden och de här 6 områdena kommer vi en bra bit med. Men vi är fortfarande här och nu och har inte kommit till handling. För att komma vidare gäller det också att ha kompetenser för att skapa visioner för en hållbar framtid. Och nu börjar vi närma oss de här entreprenöriella kompetenserna som jag lyfte fram tidigare.
genom att det handlar om att identifiera hur en möjlig framtid kan skapas, att lära sig hantera osäkerhet och tvetydighet, som utan tvekan kommer att vara del av de här situationerna, och kunna vara utforskande. Och det betyder då att man tillsammans med andra kan experimentera i nya konstellationer och med nya idéer. Om vi tittar på de här delarna så handlar det då om framtidskompetens, vilket är att skapa alternativa hållbara framtidsvisioner genom att föreställa sig och utveckla alternativa scenarier och identifiera de åtgärder som krävs för att förverkliga en önskvärd hållbar framtidsvision. Det handlar för det andra om anpassningsförmåga, att hantera omställningar och utmaningar i komplexa hållbarhetssituationer och fatta beslut som rör framtiden i situationer som präglas av osäkerhet, tvetydighet och risk. Och för det tredje att man har ett utforskande tänkande. Och det handlar om då att man tillsammans med andra, alltså med ett relationellt sätt, jobbar för att tänka igenom och utforska och koppla samman olika discipliner och tillsammans vara kreativ och experimentera med nya idéer eller metoder. Okej, nu har vi kommit fram till 9 av 12, men det fattas en viktig sak och det är ju att konkret agera för hållbarhet. Det är också det som är mest tydligt kopplat till de entreprenöriella kompetenserna, att konkret skapa värde för andra. För att kunna göra detta kan en viktig sak vara att kunna navigera i det politiska systemet och hitta de beslutsfattare som behöver kontaktas. Men allra viktigast är att vi som individer och som kollektiv kan agera för att skapa den förändring vi vill se. Alltså, den första, politisk handlingsförmåga, att navigera i det politiska systemet, identifiera politiskt ansvar och ansvarsskyldighet för ohållbara beteenden och kräva ändamålsenlig politik för hållbarhet. Kollektivt handlande, alltså att agera för förändring i samarbete med andra. Och för det tredje, individuell initiativförmåga, att identifiera den egna hållbarhetspotentialen och aktivt bidra för att förändra framtidsutsikterna för lokalsamhället och planeten. Nu har vi alla 12, så sammanfattningsvis handlar det om att skapa en grund genom att förkroppsliga hållbarhetsvärderingar, förstå hur komplext det här området är utan att tappa modet. Sedan skapa visioner för en hållbar framtid och till sist konkret agera för hållbarhet. Alla delar behövs för att det slutliga agerandet ska bli så verkningsfullt som möjligt. Alla behöver kanske inte bli starkt kompetenta på alla områden, men tillsammans behöver vi bemästra alla 12. Även om jag som entreprenörskapsforskare lätt kan favorisera de mer entreprenöriella kompetenserna är det utan tvekan helt centralt att grunden är lagd innan vi börjar agera. Så även om handling självklart är centralt är min övertygelse att man kommer längre med sin handling ju mer man behärskar ämnet man ska utföra handlingen inom. Så till slut, lycka till med ert viktiga arbete att stärka hållbarhetskompetensen på era skolor och för era elever. Det är kanske det viktigaste ni gör.